Titta, vilken fin liten radio. Sveriges Melodiradio, god middag, klockan är 15 precis. Och det betyder att det är dags igen för 10 i topp. Ungdomar i Stockholm och Göteborg väljer veckans 10 populäraste skivor. Programledare Lill Lindfors. Vilken skönhet. Tyvärr är den såld. Men det kommer flera. Den är ju gjord utav Gamens nostalgi.